Helene sover. Det är fotoshoot. Åh, vad är det som är? Av våra plan till New York. Ah! Och jag har fan sovit hela vägen. Vad har du gjort, Bianca? Typ också det, och ätit. Ätit och sovit. Nu kör vi. Dags att gå igenom den här underbara säkerhetskontrollen som alla vet. Nu Victor wow. Inte kommer in i landet och flåken slutar här. Vi är äntligen i New York. Här är min utsikt från hotellrummet. Här har jag packat upp alla saker. Allt mitt smink. Mina jackor. Lite kläder, jag har inte med mig så mycket, vi är inte här så jättelänge. Och trosor. Sen här har jag mina skor. Jag vet, jag har med mig alldeles för mycket skor. Men, skitsamma. Sen har jag med mig mina väskor. Den här är från Zara. Från Gucci, från Sadigen Voltaire, ISL och... Vad fan heter det här nu igen? Ja, det heter någonting. Prensa Shoulder tror jag det heter. Och här är min dator, kamera, bälten. Det här är från ASOS, det här är från Ivy Revel. Mina shimmy solasögon, lite smycken, hattar från Club Monaco, Zara... Ivy Revel och lite mössor. Och här är jag. Det blev topp och byxor ifrån Topshop, skor ifrån Nelly, min Daniel och Wellington klocka och typ H&M smycken. Så nu sitter vi på en italiensk restaurang med bocca. Bocca. Och vi har precis fått in lite italienska köttbullar. Nonno, vad heter det? Farmor köttbullar. God morgon. Klockan är nu 10:30. Jag har klätt på mig. Det är snökaos i New York. Woohoo! Jag och Victor ska nu åka till Two Hands och äta ganska sent frukost. Och sen får vi se vart dagen bär. Häng med! Det kommer bli så jävla dyrt, jag vill ha allt. Vad har du hittat? Laika. Vi är inne i Laika-butiken. Det är vår nya kamera som vi ska köpa sen när vi har sålt av alla. Jag ska sälja av alla. Den kostar bara sådär 40 000 kronor. Men den är så jävla värd. Varför ska man ha andra kameror om man ska ha den här? Exakt. Okay. Den är fantastic. Fabulous. Amazing. Den här kameran ska bli min nu. Fan. Det här är lätt det dyraste spontanköpet jag någonsin. Det är dyrare än alla Chanel-väskor. Ja, det är det. Nu är jag tillbaka på rummet. Nu börjar man se lite mer av New York från vårt hotell. Vi bor vid Union Square i New York. Jag vet inte om det säger er någonting, men i alla fall. Jag tänkte visa er min shopping från idag. Den här Modern Renaissance har jag velat ha i år och dagar. Nya foundations är från Bobbi Brown. Ett nytt rouge från NARS. Beauty Blender Cleanser. Väldigt viktigt att ha. Och ett nytt jättefint puder från Laura Mercier. Och lite presenter. Så här ser det ut som. Man är lite fattigare idag. Men så värt. Jag har på mig samma byxor som igår från Topshop.
sneakers ifrån Adidas, tröja ifrån H&M, jacka ifrån Zara och mössa som jag fick av mamma. Det är så fett att vara här i New York faktiskt, och det är sjukt kul att vara här med Victor. Victor har jag, vi har inte känt varandra så mycket sen innan, men vi har gjort en reklamfilm tillsammans och vi har träffats på massa event och så, och han är, alltså han är så skön, känns som jag känt honom mycket längre liksom. Det känns inte konstigt att det är bara han och jag som hänger tillsammans. Men det känns jävligt sjukt dock att kolla ut över den här utsikten. Det var jag missade när jag kom in på hotellrummet. Hello Bianca, welcome to W New York Union Square. We hope you enjoy a few of our faves. Enjoy New York Fashion Week from W New York. Ska vi se vad det är här då? Walala. Och här är lite produkter ifrån NYX. Vad är det här då? Butt Naked Underneath It All Collection. Är det här eyeshadow? Oh, what? Nej, har jag gått ut och shoppat smink för pengar? Och så kommer jag hem och så bara får jag smink. Gud, vad är det här? Nej men, what? Ser ni det här? Det är jättefina färger. Och så fick jag även läppglans. Var är vi? Vi är på Breitlings event. Breitling, vad är Breitling? Breitling är ett klockmärke. Men det är ett stelt. Jag funderar på att äta upp maten för alla tyskar. Ni kan ju kolla själva. Alla hatar oss här. Det här är exakt sådana event som Bianca hatar att gå på. Sådana här event där man bara står. Ser glad. Trevligt. Jag vill bara gå till Donken och äta hamburgare. Sexiga tjejer här. Vad var byxorna, Victor? De hade inga byxor. Det är trevligt. Det är i alla fall goda snittar. Ja, det är goda snittar. Vi har slaktat dem. Men vi är de enda som liksom har kul här. Ja, vi har kul. Det verkar inte riktigt uppskattas. Man ska tydligen bara stela tråkigt. Ja. Skål. Vi ska fortsätta middag med Savera och Awa på Zuma. Och sen ska vi till One Oak och slå klackarna idag. Nu är vi på Redkens någonting, någonting. Det är fredag. Jag har ätit frukost, vi har tagit bussen hit. Och nu ska vi typ få vårt hår fixat. Och så vidare. Var är vi, Victor? Instagram, head office. Instagram och Facebooks head office. Exakt. In New York. De är samma. Så nu ska vi få en liten rundtur på hur det ser ut här. Nu ska vi träffa Awa, gå lite på stan. Yes. Och sen ska vi till Italy. Italy är alltså stället i New York som har, enligt mig och många andra, bästa pastan, pizzan, panzarottin, mortarellan, bästa burrata, mozzarellan. Det är helt sinnessjukt. Herregud, vi är här. Alltså mina bröder är så avundsjuka just nu att vi är på Italy.